Det var 2:30 natten till idag som vittnen hörde skottlossning från automatvapen i det här skogspartiet nära regementet I13 i centrala Falun. Vakten på regementet larmade polisen som kom till platsen. Det låg 5 unga kvinnor skjutna på marken. 3 var döda, 2 dog kort efteråt. Ytterligare 2 män i närheten av skogspartiet sköts. Facit, 7 döda, 1 skadad på sjukhuset. Det låg 3 döda kroppar då. Här på marken bakom oss. Och det var helt overkligt. Jag förstod ingenting egentligen. Jag trodde det var ett skämt först, att de hade lagt hit med dockor och sånt. Och sen insåg man ju när man såg vad det var då. Det var förskräckligt, hemskt, ofattbart. Det var fruktansvärt. Man tror inte det ska hända här, men det gör det dock. Och sen går man att tänka på det här, så kommer det som man, det är liksom, man ska överbrygga situationen som sådan, va? Och då är det viktigt att man tar hand om honom på rätt sätt. Det är, man ska kunna genomlida en sån här, det är inte roligt. Det sköts hela tiden. Från klockan var 2:30 till 3:30, eller ja, strax efter 3, så jag trodde ju det var, de hade någon skjutövning eller något. Och sen då så tog de honom nere där. Nere vid järnvägen, ja. På plan där nere vid järnvägen. Men du gick inte heller ut och tittade? Ja. Usch. Det räckte med att titta ut. Vad tänkte du när du vaknade på morgonen och fick höra vad som hade hänt? Jag skakar än. Jag mår illa. Jag mår så illa. Vapnet var en AK-5 militär automatkarbin, gärningsmannen en stamanställd 24-årig fänrik på Dalregementet som greps efter en eldstrid med polisen. 5 av de mördade var unga kvinnor som deltog i lottautbildning på regementet. De var på hemväg från ett diskotek, gick genom skogspartiet. De 2 andra var en manlig väktare som hörde skjutandet och ännu en man på cykel några 100 meter ifrån dungen.